sett en sugga äta upp sina egna små grisar någon gång. Vad som om djävulen hade farit i henne. Blodet rann och brosket krasade i käften när jag kom. Snart är din tur. Snart är din tur. Det är modigt att våga resa. Men det är ännu modigare att komma tillbaka. Förstår du det? Det här stället blir vi aldrig färdiga.